Sverige. Vi går snart in i en ny fas. En fas där vi under 6 lördagar återigen kommer att behöva leva under Melodifestival. Alla saker som du skulle vilja göra men som inte är nödvändiga. Ställ in, boka av, skjut upp. Stanna inne och kolla Mello med lite kirre och dirre. Vårt agerande nu kommer att vara avgörande för vem eller vilka vi skickar till Eurovision Song Contest. Jag ska nu visa en liten presentation av årets programledare. Man kan få ner en skärm. Alltså, du måste ju trycka på Control Tab och Eurovision-knappen. Eurovision-knappen? Ja, den. Ja, ja okej. Okay. Men jag kan... Men du behöver inte visa för... Nej, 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 nej!